Hej! Idag ska vi ha baktävling. Och det kommer gå till så att jag kommer baka en kaka. Staffan och Herman ska baka en kaka. Hej! Ja. Och sen Gabbo och Robert. Men vi sätter igång. Ja. Vi tar fram lite mjöl och lite smör. Jag tror att man använder typ mjöl och smör. Men har ingen aning. Jag kollar upp det. Jag kollar upp det. Man ska också ha lite socker. Så glöm inte bort det. Så vi häller i mjöl. Vi häller i socker. Hur enkelt som helst. Och smöret då. Och sen bara tar vi det och så blandar vi det. Vi tar bort toalettpappret som vanligt. Diskmedlet ska inte vara där. Och så kör vi. Och om den är lite kornig, ta in lite mer smör. Kan aldrig bli för mycket smör. Yes! Sen när jag har kört en liten stund, tar vi bort den, knåda till det. Den ska se ut så här, den liksom är fast och fin. Mm. Gud vad gött. Och sen så börjar vi kavla ut den till en pajdeg. Inte svårare än så. Eller till en våffla. Du gör som du vill. Jag kör våffeltekniken för att jag är professionell bagare. Sen pizzaknepet som vanligt. Och så bara formar vi upp den. I en form. Kleta till det. Asbra. Sen in i ugnen. Hej! Tja! Vi är lag... Jag måste ha fan. Och vi ska göra en kaffekaka. Ja. Med någon så här kaffe cream cheese topping. Och lite hackad choklad i. Exakt. Men okej, okay, vi kör igång. Vi ska börja vispa ihop. Vad ska vi göra för någonting? Det är säkert vad vi ska göra. Aha. Och vi ska börja med att vispa ihop. Okej. Okay. Carl, gör oss roliga. Ja, ge mig en rolig hatt. Tack. Planen är egentligen... Ja, vad fan är planen? Egentligen tror jag att den här pajdegen måste kylas massor, men... Vi skiter i det. Vi får se hur det går. Det blir säkert helt okej. Okay. Och under tiden så tycker jag att vi gör pajinnehållet och marängen. Så nu tänkte jag att vi gör lite maräng i den här. Och så gör vi också den här citroninnehållet. Och nu ska vi dela de här så att vi delar på ägggulan och äggvitan. Så vi börjar med det. Så ett knep för att få bort allt fett är att ha lite citron i början. Supersmidigt. Så behöver man aldrig vara rädd för att marängen blir dålig på det sättet. Och sen kan man liksom göra den här handsketekniken. Heter inte det? Men den funkar bra. Så gör vi så för 5 ägg. Ja, fan ska jag säga nu då? Ja, nu tar jag bort den. Ja, den med. Så bara vispar jag ihop den här marängen. Oh, vad det blir gött. Det ska liksom... Det är fast och fint. Ja, ni vet. Inte svårare än så. Har jag lite socker. Fan vad gött. Då har vi gjort marängen. Så! Vi har tvättat tänderna. Jag har ju nog inte tvättat tänderna. Det är jobbigt att du inte kommer göra. Alltså, det är så stelt. Tycker du det? Carl klipp på mig, klipp upp oss och gör oss jätteroliga. Jätteroliga, men det kommer bara vara våra ryggar och mitt hår är fullt. Nu ska det ihop. Nej, farinsocker. Va? Ja, just det. Det är också farinsocker. Jag tycker att det känns som att allt som har även brunsocker, eller farin, är det samma sak? Brown sugar. Att det blir så mycket godare. Min tanke var att vi behöver ha någonting crunch. Det gör det att de andra kommer att satsa så jävla hårt. Alltså känns, min tro är att Gabby och Robert kommer gå all in och göra något så superfancy. Och vi tar något jätteenkelt. Men vi får se. Jag tror på oss. Och jag älskar kaffesmak. Nu måste vi bara göra den här citronsaken. Och jag vet inte hur man gör den. Jag tänker vi börjar med citron. Det blir bra. Det blir bra. Man börjar med citron och bara klämmer skiten ur dem. Man kan inte ha för mycket citroner. Ta så många du vill. Och bara kläm på dem. Gör din grej. Helst ekologiska citroner. Lite zest också. Så då skalar vi ner det. Lite zest alltså. Lite socker.
typ så mycket. Och sen så har vi lite majsstärkelse och blandar runt det. Sen kom jag på att vi glömde, eller att jag glömde visa när jag la i äggen, men äggulorna ska också i, och smör som ni såg. Och lite mer salt, eller bara lite första salt antar jag. Mm, vad gott. Fin och tjock den här. Den ska bli lite fin och tjock den där. Så nu ska vi bara hälla i där i pajdegen och sen spritsa lite fin maräng på. Sen är vi fan klara för idag. Vad gött. Vad görs vi hörs. Aj. Den här degen har inte svalnat. Och jag fattar inte varför den måste svalna. Så jag skiter i det. Så kör vi bara. Kom. Kom för fan. I ugnen igen. Vänta, vänta, stopp. Det är 75. Men ta av tid, skriv i kommentarerna att ni helst hade velat äta ord. Men den här var ju med, what the fuck? En till rolig hatt. Ska vi skita i overhead-kameran? Och bara visa istället, eller? Den här? Tre ägg. Tre ägg också. Tänk om den blir skitliten kakan. Oj. Jag vispar i de tre. Det ser inte bra ut. Nej, just nu. Ja, det där kan du vara fram. Men du behöver. Två. Nej, det är de typ så här 10 stycken bitar. Kolla. Voila. Wow, det ser faktiskt gott ut. Det ser väldigt gott ut. Här har vi update än så länge. På kakan. Det är typ 30 minuter kvar på den här. 30 känns väl typ länge då? Ser man den? Uff. Den är lite för liten. Jag vet, men jag hittar inte annars. Och sen så har jag lagt på det sista sen. Plast. Inplastad. Och vi väntar till sen att fixa i ordning den. Vi lägger den i kylen. Ja. Vi glömde filma när vi la på. Boom! Men det här är på. Nu ska det på med... Oj. Carl sitter där borta också. Du måste... Du kan inte bara köra rakt på. Får jag göra? Ja, men du måste sätta lite mer sådär. Okay. Men ska vi inte göra sådär så att du inte kör rakt på? Ja. Oj, det kom lite på bänken tror jag. Så! Det var allt för åka. Bon appetit! Bon apple teeth. Bon apple teeth. Jag har inkräktare. På G. Är det med kakor? Thank you.
första poängen går till rabarberpaj! Andra poängen går till rabarberpaj! Shit! Tredje poängen går till citron! Enkelt. Fjärde poängen går till kaffekaka! Femte poängen går till citron! Oh, två citron, två rabarber, en kaffe. Så nästa poäng går till citron! Oh, shit, nu börjar. Ja, nästa poäng går till rabarberpaj! Det går riktigt dåligt för kaffe. Sista poängen går till citron! Uppenbart är jag bäst på baka. Och korruption.